Jag kommer från en värld långt, långt bort. Jag behöver er hjälp. När vi skulle göra en uppdatering av vårt centrala operativsystem slogs all vår teknik ut. Nu har jag färdats genom galaxer och hittat er planet. Jag behöver bli uppdaterad på teknik av er människor. Hjälp mig. Jag har redan hittat de här tre människorna. De är bra på att teknikspanna. Anton är kreativ och rolig. Mo är snabb och smart. Jasmin är nyfiken och klok. Efter filmen behöver jag hjälp från er klass. Jag har några utmaningar åt er. Vinyl. Gatefold. Och så fick jag med en affisch också. Ja, men det tar typ 2 timmar att byta låt. Ja, men det är känslan. Ja, men lycka till att ta med den där på tunnelbanan. Du kommer ju bli avslängd. Jaha, om du tar med den där på tunnelbanan kommer du bara se galen ut. Nej, jag kommer se cool ut. Plus att det låter så mycket bättre på den här än på era fåniga mobiler. Lyssna. Gud vad bra det låter. Du, jag tror att du behöver köpa lite nya batterier och det är inte så bra för miljön, eller hur? Mm, men jag lovar att de inte har den här på Spotify. Det har de ju säkert. Och 20 miljoner andra låtar. Jag vill veta mer om Spotify. Ja, gärna för mig. Kom så åker vi iväg. Ja. Brädspelet Monopol ligger i bokhyllan. Det finns också serietidningar och ungdomsdeckare där. En CD-spelare med CD-skivor ligger på sängen. På skrivbordet ligger en kamera bredvid en uppslagen dagbok. Telefonen, som hela familjen delar på, står i hallen och har en lång och trasslig sladd. Samma tonårsrum idag. En smartphone ligger på sängen. Det är allt. Spel, böcker, underhållning, musik, kamera, blogg och telefon. Allt i samma manick. Synen på underhållning och fritid har skiftat genom historien. Människan har alltid lekt och försökt att underhålla sig antingen genom musik, dans eller historieberättande. Med utvecklingen av tekniken har också lekarna förändrats, även om det är samma behov som ligger bakom. Oh, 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 bam! Nej, snyggt Anton. 4-1. Nu skärper vi oss. Ja, vi är på Spotify och vi hade tänkt att kolla hur alla de där miljontals låtarna kan komma in i ens mobil och dator. Vi går. Ja. Hej! Hej! Michelle! Anton. Hej! Välkomna hit! Boa! Cool. Emma Boda Festival. Precis. Så vad gör du här på Spotify? Jag jobbar med produktutveckling. Okej. Okay. Heter det. Och det betyder är att Spotify är ju någonting som folk använder. Det är någonting man ser på sin dator, det är ett program. Mm. Det programmet förändrar vi och förbättrar vi hela tiden. Aha. Och då kallar man det för produktutveckling. Okej, okay. Så du jobbar med uppdateringar? Precis, så varje gång du står, nu har Spotify uppdaterats, så är det vårt team som har gjort någon ny förändring. Vad är då roligast med det? Det roligaste är att hitta på och komma på nya saker som gör att det blir lättare för människor att både spela musik men också hitta ny musik. Aha. Det är det roligaste. Vad är det svåraste då? Det svåraste är att verkligen göra saker snabbt. Mm. För det känns som att man har så mycket man vill göra. Man vill egentligen släppa så mycket uppdateringar som man bara kan. Men saker tar tid, så det är lite av det svåra att planera för det. Men sen är det ju också såklart svårt att hitta exakt det som man vet att folk kommer tycka om. Mm. Men vi försöker att göra vårt bästa. Vi brukar testa våra nya uppdateringar på folk innan vi släpper dem. Mm. Så att vi får höra vad de tycker. Så då kan de säga så här, nej, det här tyckte inte vi var så bra. Eller, åh, den här detaljen, det var det bästa jag någonsin har använt. Mm. Och då vet vi lite innan. Då kan vi förändra och förbättra lite precis innan vi släpper också. Just för att vi har gjort sådana tester innan. Hur kommer ni på idéer till vad ni ska lägga till i nästa produkt? Mm. Det kommer från massa olika håll. En stor sak som vi tittar på faktiskt, det är vad folk säger på våra forum, på Twitter, på Facebook.
Vad säger folk att de saknar? Vad säger folk att de vill ha? Mm. Sen så har ju vi såklart vårt team. Och alla vi använder ju Spotify själva, så vi har ju själva mycket idéer. Hur många är ni som jobbar med utveckling? Ja, vi är ungefär 25 stycken som kanske heter just produktutvecklare. Men när man jobbar med produktutveckling, då jobbar man jättenära design och teknik. Så det är egentligen tre grupper ihop som jobbar. Och om man tittar på alla de tre grupperna ihop, då är vi nästan 500 personer. Oj. Så det är den största delen av företaget. Men om man vill jobba på Spotify i framtiden, vad ska man göra då? Någon utbildning eller finns det någonting man ska tänka på? Det finns olika saker man kan göra. Det finns många vägar till Spotify, för det finns väldigt mycket olika roller. Men antingen kan man plugga till att bli programmerare, och då går man en liksom, riktigt teknisk utbildning. Men man måste inte göra det. Man kan till exempel, om man är väldigt duktig på att rita och måla, då kan man bli designer. Då kan man gå utbildningar för det. Men om man är väldigt duktig på att ha koll och ha ordning och hjälpa folk att nu kör vi har det här målet, vi måste göra de här fem sakerna, nu ska vi samlas allihopa här. Om man är duktig på det, då kan man gå sådana typer av utbildningar eller söka till sådana typer av roller på Spotify. Så det finns väldigt mycket olika saker man kan göra. Vad gick du då? Jag gick en utbildning som heter datateknik. Så jag gick en väldigt teknisk utbildning på KTH här i Stockholm. Måste man ha några speciella egenskaper för att jobba med det som du jobbar med? Vi har inte så som vi har sagt specifikt, men det vi alltid letar efter, det är människor som tycker att det är väldigt kul med Spotify, som tycker det är väldigt kul med musik, som verkligen vill vara med och förändra och göra det enklare för världen, som har en liksom positiv syn på musik och teknik och lite det. Och sen så är det väldigt viktigt för oss bara att man har kul på jobbet. Så att det är lite av vår Spotify-känsla. Som vi försöker hitta när man intervjuar folk. Att det känns liksom som att men det här passar. Liksom. Vad lyssnar du på för musik? Jag lyssnar på jättemycket musik. Men mest lyssnar jag på hiphop. Hej! Tjena! Anton. Hej Anton. Hej Moa. Hej Moa. Sean heter jag. Hej Jasmin. Hej Jasmin. Kan inte du berätta lite om ditt jobb här på Spotify? Det kan jag göra. Jag jobbar som designer. Och det innebär att vi designar det du ser, som användaren ser i produkten. En designer arbetar utefter en process där vi kollar på vad är kundens behov. Och då försöker vi hitta på lösningar. Alltså vi är egentligen problemlösare. Så vi kollar på så här, om någonting är lite galet, då försöker vi hitta på så här, hur kan vi göra det så enkelt som möjligt för användaren. Och det innebär också hur någonting funkar, men också hur någonting ser ut. Så design är inte bara utseendet? Nej, precis. Vad tycker du är roligast, att hitta på funktionen eller formen? Båda. Det roligaste är att kolla på, eller lyssna på våra användare och se så här, vad är det som är jobbigt för dem eller vad är det som är svårt. Och sen så hittar vi på liksom, olika roliga lösningar. Och så kollar vi på alla lösningar och så är vi så här, vi testar de här tre. Och sen baserat på den datan som vi får tillbaka så kan vi säga, men alternativ nummer ett verkar vara den som gör att folk till exempel spelar mer musik. Då kör vi på det. Och är det också det som är det roligaste? Det roligaste med att jobba på Spotify? Ja. Oj. Inte bara det, det är så många olika saker. Jag skulle säga att det första skulle vara att vi jobbar på en produkt som är ständigt i utveckling. Så det står aldrig still. Så varje dag är en ny dag. Och varje dag betyder att det är ett nytt problem också som man ska lösa. Sen att vi får spela spel och lyssna på musik och roligt. Och jobba med jätteroliga kollegor, självklart. Vad spelar ni för spel? Vi spelar FIFA. Åh, det är ja. Jag har jobbat på Spotify i 2,5 år. När bestämde du dig för att du ville jobba på Spotify? Oj. Jag bestämde mig att jag var på Spotify första gången jag provade Spotify. Och det var 2008. Och då tänkte du, det här vill jag hålla på med. Det här vill jag jobba med. Så du bestämde dig innan du började plugga att du ville jobba på Spotify? Ja, men precis. Vad häftigt! Alltså det är ju sjukt inspirerande faktiskt. Men... Att du hade ett klart mål liksom, redan innan du var utbildad. Ja, jag tycker att det är roligt att få andra människor att bli glada. Och att kunna ge musik till hela världen. Men ni har väldigt fint och coolt. Ja, men tack ska du ha.
Det är jättehäftigt. Är det här ditt... Är det här du bor? Jag bor lite överallt, men jag brukar bo här mest för här har jag min skärm. Och här har jag min... vad är det där för något? Det var den jag tänkte att ni skulle få prova lite. Ah, cool! Och rita. Om vi kollar på den här. Så det här, man kan nästan tänka sig att den är sån som det här. Bara att det jag ritar här syns på skärmen. Oj, nu blir det väldigt hårt. Ja, det är inget. Det kanske jag ska... Yeah. Och så tänder. Det blev en tag. Oj. Cool. Får jag rita? Den såg lite konstig ut kanske. Vad fint du ritar. Så. Fortsätta dig. Okej. Okay. Moa. Gustav. Anton. Tjena, Gustav. Trevligt att träffas. Hej, Jasmin. Hej, Jasmin. Vad jobbar du med här på Spotify? Jag är något som kallas produktchef. Mm-hmm. Och det innebär att jag är ansvarig för själva produkten. Och det är egentligen det som man använder. Själva appen man laddar ner på telefonen eller på datorn. Vad är roligast med ditt jobb då? Det roligaste är att man får uppfinna saker. Och fördelen med att uppfinna på ett sånt här företag är att man får en massa miljoner människor som testar ens uppfinning nästa dag. Mm. Medan många andra gånger så får man ju vänta några år innan man får liksom testa hur det funkar. Hur bygger ni då? Bygger gör vi främst i olika verktyg där man skriver kod, programmerar. Kan inte du förklara vad programmering är? Programmering handlar egentligen om att få en maskin av något slag, till exempel en mobiltelefon eller en tvättmaskin, att göra någonting som man vill. Mm-hmm. Tvättmaskin kan man säga. Jag tror att tvätten blir renast om den snurrar 100 varv åt ena hållet, sen spolar den in lite vatten och så 100 varv åt andra. Mm. Och sen centrifugerar. Då skriver man ett program som säger snurra 100 gånger ditåt, pausa, spola in vatten. Så det är ett språk för att prata med maskiner. Och så pratar man med en mobiltelefon. Man säger, kan du visa upp den här bilden och spela det där ljudet? Och när någon trycker där kan du visa upp den här bilden. Är du programmerare från början? Ja, jag pluggade på KTH, något som heter... elektro. Så ja, en hel del programmering. Jag har programmerat lite. Men jag skulle säga att jag inte är i närheten av de här programmerarna som vi har här. Så de är rätt glada att jag håller mig borta från programmerandet just nu. Jag skulle ställa till en del problem. Vad lyssnar du på för musik? Ja, vi kan väl kolla kanske. Vad jag lyssnar på just nu. John Ossie. Ja, de är bra. For a Little While. Ganska gammal men väldigt bra. Ja. Väldigt bra låt. Harlem, Cathedrals. 10 feet tall med Afrojack, lite Las Vegas, mer John Ossie. Det är ganska brett. Chords tycker jag är väldigt bra. Men det rör sig från allt mellan hiphop till EDM till lite gammal Metallica från när jag var 18-17 när de var riktigt stora också. Det är lite av varje. Tack, vad roligt att vi fick komma hit. Kul att ni kom hit. Välkomna åter. Det var jättekult. Tack. Hej då Spotify. Vem vet, vi kanske träffar dem snart igen. Ja, det klart vi gör. Handlar det om din låt? Ja. Plus att de hade massa musik som jag aldrig hade hört förut som var jättebra. Den är ju rätt snygg faktiskt. Ja, du borde rama in den. Ja, det vore jättefint. Så, nu vet du lite mer om Spotify. Tack. Jag vill veta mer om mobiltelefoner. Hur får man in kamera, högtalare, skärm och mikrofon i samma skal? Lös uppgiften.